Hej! Idag ska jag prata om den här boken som heter Jättar vid Kaknäckstornet. Och det är jul nu faktiskt. Jag önskar en god jul. Hoppas ni får en god jul. Och det är så att det står någonting här bakom som jag ska läsa för er. Och sen ska jag prata om boken, okej? Okay? Ingen tror på vampyrer förrän man känner deras huggtänder. Mitt namn är Jack. Jag spejar upp mot Kaknäckstornet. Marken skakar och jag tror knappt mina ögon. I månskenet syns något som. Det är allt. Jag vet inte hur det menar det blev som. Men jag ska ändå prata om den här boken. Och nu ska jag prata om den här boken. Och nu pratar jag, okej? Okay? Så om ni undrar vad jag pratar om, är det boken, okej? Okay? Jack vaknar och han tror att han har gråtit i sömnen för att kudden var fuktig och blöt. Så han tror att han har gjort det. Kanske han inte har gjort det. Men han vaknar i vaken. Och så går han in i köket och han ser hans mamma och pappa. Jackes mamma och pappa. Och det är så att de har slitna kläder. De har smutsiga kläder och damm överallt. För att det syns på dem. De är också rödögda för att de har jagat vampyren hela natten. I 3 dygn. Vet ni hur länge det är? 3 dygn. Hur mycket? Jag vet inte ens själv. Men det är ju jättemycket, det vet jag i alla fall. 3 dygn. Jag tror 24 timmar är 1 dygn. Så fattar, de har letat i 3 dagar. Där så är det. Och så försöker Jackes mamma och pappa säga. Försöka le. Moster Betty vet jag inte vad hon gör. Då gjorde hon gjorde något. Hon var inte där. Hon var inte där, tror jag. Och så... Vad skulle de göra sen? Kom hans pappa och gjorde hans frukost. Men han ville inte äta för att han tänkte om någons bästa kompis har blivit rövad av en vampyr. Kan man äta frukost då? Då tänkte han för sig själv. Nej. Så han gick upp med huvudet och frågade en sak. Jag kommer inte ihåg vad han frågade, men han frågade en sak. Om Wanda. Om Wanda. Lever. Ja, om hon lever. De nickar, men Jack vet att det är inte så. De tror att hon är död. Av vampyren. Och vad heter den nu igen? Han går till skolan. Ja, han går till skolan. När han kommer dit får han en klump i magen när han ser att Wanda inte är där. Men han har inte gjort något säger rektorn att Jack Wallander Nilsson ska komma. Och han ska gå till rektorn och då frågar hans lärare om han vet vart rektorns expedition är. Då sa han, han sa ja, han menade ja. Vänta. Nej, det var inget. Jag tror det var pappa hållde på och... Nej, Marsha, jag tror det var så, men det blev inte så. Jag hade en känsla att han skulle göra så.
Vad var jag nu igen? Rektorn. Ja, han gick till rektorn, han hittade dörren, han gick in och där såg rektorn lite konstig ut. Men så vinglade Rurik, hans Rurik och hans kusiner. Och de var rektorn. Och de var rektorn. Mm. Och så var det. Och så gick de. Vad hände? Och så sa Rurik till Jack att han vet hur de ska fånga vampyren. Och han visste det. Men de säger adjö till Ruriks kusiner. Och så behöver de stor hjälp. Men innan det så berättar Rurik hur de ska fånga vampyren. Och jag kommer inte ihåg vad han sa. Men han sa det. Och det var så. De behövde stor hjälp. Så de gick till ett ställe. Jag tror Kaknäckstornet. Och så knackade Betty så här. Bank, bank, bank. 3 gånger. Och så var det så. Men vad heter det då? Det var så. Och då var det så att de frågade den som var där bakom, vem är det? Och då sa Betty att det är familje. Då sa Jacks mamma eller pappa, någon av dem, sa att det är familjen. Och så fick de gå in. De gick in och de berättade vad de behövde. Och där var det jättemånga vapen. Jättefarliga vapen. Men jag fick det farligaste vapnet. En vanlig stav. En skidstav. Han trodde att den inte var vanlig, men den var magisk. Av häxor. Så de får gå. De hoppar på jätten. Jack ska bara gå dit. Men Jack ska bara vara på. Men Betty och Rurik vill komma. Så de hoppar på. Och så skyndar de. Och så då hör de ett skrik. Och så ser de att det är Hubert för några dagar sedan vid vampyrer på Segelstorg. Där Hubert har dött av vampyren. Han har inte dött, han blev biten. Nej, han blev biten här. Mm. Kanske han har dött, han har blivit biten av en vampyr. Det är så. Och det är så att det blev så. Och så var det så att, vad heter det? Vad var jag nu igen, mamma? Vad var jag? Hubert. Ja, Hubert blev biten. De bärde Hubert till sitt hem. Mm. Och så, men de såg vampyren vid stället och så kastade han spjutet typ som ett spjut och så han så försökte bli svärdars och så kom det mot vampyren han iväg, men det var så att det var en liten bit av jackan av vampyren och de tog det och så gick de hem och de trodde att de aldrig skulle klara av det. Men nästa morgon vaknade Jack och han behövde ta förbannelsen så han gick in i köket och tog boken och gick in till hans rum igen. Smög så att inte de hörde och så stod det ett brev. Jag ska läsa vad det står. Jag ska läsa vad det stod. Här. Det står, ta ett föremål som tillhör din fiende. Håll det hårt i din hand och säg namnet Garm. Det
Det fiende kommer nu drabbas av underjordens mest fruktansvärda förbannelse. Och det var brevet. Och så han gjorde det och då skulle vampyren få förbannelse. Nej, han kunde inte sova för det. Det var inte nästa morgon. Men sen efter det, nästa morgon, ville han inte säga till dem. Så han åt frukost snabbt och gick till skolan. Där sa någon pst till Jacke. Och det var Wanda. Hon sa att det har hänt märkliga saker. Jack sa att han vet allt. Och Wanda sa att hon var vampyren. Och det var allt för den här boken. Jag önskar att ni hade den här boken var spännande. Jag tyckte att den här boken var bra och spännande och lättläst. Och god jul och hej då!